Hallå, hallå. Det är måndag igen och det är min tur att prata. Och den här veckans ämne handlar om vad som är positivt och positiva saker med att vara en HBTQ-människa. I mitt fall betyder det då vad som är positivt med att vara gay helt enkelt. Det är ett ganska svårt ämne tycker jag. Jag menar, alltså det kanske låter hemskt, men det mesta är ju faktiskt negativt. Om man tittar på hur samhället ser ut och biologiskt. Samhället ser ut så att homosexuella har ju inte exakt samma rättigheter som alla andra. Det är ju tyvärr så. Jag menar, nu får man gifta sig. Ja, det får man göra. Det är inte jätteomtyckt direkt. Men ja, adoptera tror jag att man får göra, men det är liksom det är ingen som har fått göra det. Och sen, jag menar, biologiskt sett, alltså man kan inte få barn med den man älskar. Man är, alltså, man kan ju skaffa barn, men man kan inte få ett barn som är liksom, åh, den har dina ögon och min mun, liksom. Och det tycker jag nog är det jobbigaste, faktiskt. Jag vill ju verkligen ha barn, som jag sagt i en tidigare video. Och att inte kunna få ett barn tillsammans med någon är väldigt hemskt, tycker jag, faktiskt. Men de håller på att jobba på det, så man får väl se i framtiden, liksom. Men positiva saker då. Man skulle kunna tänka så här att som jag är tjej så är det väldigt lätt att vara med en tjej eftersom att då förstår jag henne eftersom jag är tjej själv. Jag vet inte riktigt om det stämmer faktiskt. För att alltså, jag kan inte riktigt säga att jag förstår mig på tjejer. Och det vet jag inte om någon annan kan påstå heller. Jag tror ingen förstår sig på tjejer. Vi är för konstiga. Men det är klart att det kan ju absolut vara, det är en positiv grej, det är en fördel för att vissa saker förstår man direkt utan att behöva förklara och vissa saker är lite lättare helt enkelt. En positiv grej är att man kan låna varandras kläder. Alltså jag menar verkligen inte att det är inte någonting negativt med att vara en HBTQ-person eller bara gay, det är inte något dåligt alls. Men det är ju lite svårare, det är det ju faktiskt. Och det är synd att det ska vara det, men det går inte att göra så mycket åt. I alla fall de här biologiska sakerna som jag pratar om. Sen det andra kommer nog komma om ett tag. Även om det inte ska vara så, det borde vara så nu. Det är ändå 2010 liksom. Nej, det är 2011. 50, 60, 70 år sedan. Vad hade svarta för rättigheter liksom? Alltså, inte mycket alls. Och jag menar, om man tittar på dem idag. Det är ingen som skulle, alltså, det är klart det finns rasister. Men det är ingen som skulle se ner på någon för att den är svart. Tycker att den är sämre än någon annan eller tycker att den inte är lika mycket värd. Så att det kommer nog ändras det där, förhoppningsvis. Jag tycker inte det finns så mycket mer att säga egentligen. Jag menar, om jag skulle säga vad är positivt med att vara hetero så vet jag inte vad jag hade sagt heller liksom. Ja, visst jag kan få barn. Det är väl det jag tänker och det är därför jag tycker att det är någonting negativt. Jag inte kan få barn på det sättet med min partner. Men alla är olika och alla tycker olika. Så det finns säkert jättemycket mer positiva saker. Eller negativa saker som folk säger. Ja, det var ungefär vad jag hade att säga idag. Det var inte så mycket och det blev inte så långt inlägg faktiskt. Men vi ska se vad jag kan göra nästa vecka om det kan bli lite bättre och lite längre. Så att så länge så får ni följa mig på Twitter. Eller så kan ni hänga med i kanalen här på YouTube eller på Facebook. The Gaynis in Sweden. Så får ni ha det så bra tills nästa vecka. Hej då!